solen närmar sig 30 minuter börjar vi äntligen se jocken och det kristallklara vattnet. Där och då var det bara att planera in landningen och vart lägret skulle ställas upp. Folk brukar säga att det är som att titta rätt in i en tavla. Men just där och då så kändes det banne mig som att vi befann oss mitt i tavlan. Grova fisken lös med sin frånvaro så var precis allting lika magiskt som man bara kunde ha drömt om. Maten, sällskapet och surret om allt mellan himmel och jord. Så även med förväntningar och hoppet om grovfisk i strömmande vatten relativt snabbt dog ut så höll gemenskapen en sådan otroligt hög nivå så fisket blev i detta fall tyvärr sekundärt. Och dra åt fan. Jag hade planerat den här resan länge. Det här ska bli en riktigt rolig resa med grov fisk och mycket fisk. Skär vi lite potatis, ska vi råsteka den med lite kryddor och salt. Nu ska vi göra lite älgfärsbiffar med grönpepparsås, flambera den. Kanske köra en liten flambering på älgfärsbiffarna också. Så lite stekt lök, champinjoner, med lite grädde och... Vad flamberar du i? Konjak! Jag vet inte. Svårt att smälta in där. Kolla! Vi står liksom mitt i taveljäveln. Vad mer kan man förvänta sig? I was baptized in the fountain of youth. I was scrutinized for telling the truth. There's a scandal going on around here. Our reflections looking back in the mirror. Did I mention I was loosing the tooth? I got to move on. Got mountains to move. I got mountains. Mountains to move, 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 a transformation. We'll get a new look, I'm salivating. Get me off the hook, I need a martini. Without the vermouth, I gotta move on. Mountains to move, I got mountains. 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 Mountains to move, yeah. Vi har haft svårfiskat, lågt vatten i jocken. Lite kanske, vi har bra temperaturer men vi har bra mängd fiske med små fisk och sådär. Och ute på selen så har vi hittat lite större fisk. Men de är inte lätt att få tag, det är kristallklart vatten och alldeles vindstilla, så det är svårfiskat.
Men när det kommer lite småvindar så då har vi bra chans på form. Så att jag tror ändå att vi kommer lyckas att ta en ändå hyfsat bra fisk innan vi åker hem här. Håller ni från handen och så håller du den andra handen så här bak. Ja. Jag kör man en finne genom 10 stycken och frontarna ihop. I catch and release. Han släpper tillbaka. Ja. Det är som en jävla, det är som en stål i alla fall. Fan, alltså det ska där. Det ska ju stå någon stort upp den där kant. Om det är normala förhållanden. Ja. Men det är även på fan, man två steg ut där ute. Ja, det hela här är ju så djupt också. Så att, men det, alltså, ovanför det stora stenen, utsidan av den där är lite lugnare. Eller just i den här lilla stenen. Där det är lite stark. Mountains to move, I got mouth. Mountains to move it. Nej, men alltså hur är det möjligt? Vad fan har de gjort? Nu, datan, om man får bli förbannad, då funkar det. Ryck i flärpen så blir det fest! Har du kniv, jävel? Kasta påsen här som en jävla handgranat. Jag kabbar upp, ja. Satan vad jag var vit. Ja, men satan. Kolla, det är ett liket skelett där de promenerar. Livslevande resorb, har du sett en sån någon gång? Här står jag. Den strör vi där skiten över sen, tänker jag. Topping på grädden. Grädde på moset, så att säga. Då är vi fan hemma, kan jag säga.